Ja, Martin, förlust i helgen mot Nässjö borta. Vad finns det för förklaringar? Jag vet inte om vi kände oss kanske, trodde nog lite till mans att vi skulle gå ner och vinna den här matchen där nere och kanske trodde för tillfället att vi var bättre än vad vi var. Sen är det väldigt blåser och regnar när vi kommer ner och vi går ut i matchstart och får 17 efter 27 sekunder tror jag, så gör de 1-0. Och vi blev väl lite tagna på sängen där. Men tycker jag vi kämpar på bra i första halvlek i motvinden och vi skapar en straff vi missar. Vi skapar tre friläge som vi missar. Ett mål blir bortdömt i matchen där i, jag vet inte, mitten på andra halvlek ungefär. Och ja, det är ju dåligt det också, men ska jag säga. De var starkare. Nässjö vann mycket mer närkamper än vad vi gjorde och oftast det är oftast de lagna som vinner matcherna. Var en kvittering nära i slutet av matchen? Ja, vi gjorde kvitteringen men den blev också bortdömd. För? Jag vet inte om det var om man tog för ruff. Det var en boll som låg på mållinjen och dallrade efter en hörna och Elin Douglas som tog med sig två spelare och bollen in i mål. Men det var inga slag eller någonting utan hon åkte in med bollen så på planen. Jag tror inte det har varit ett frislag på planen. Nu har ni Henestrand hemma nästa match här på Skarpen Nord på lördag. Ja, klockan 13.00. Laget ungefär detsamma. Det är taggat nu inför hemmapremiären. Ja, det hoppas jag ju verkligen. Men för de hade väl nog själva inte tänkt sig att få en förlust där nere nu. Så nu gäller det att vinna matchen. Okej, Martin. Tack så bra.